Christian Mikkelsen, nu det så kommer så mycket längt att de vunnit den här bollen och sätter bara ett set till och det är väl nog så gott att show så här. Det är funnits slam. Vi då spalt rättla väl. Missa aggressiviteten och Ludsen tror öron sätter det men kan vi vita vad det är som feilar så är det lägen så. Vi är väl nöjda. Ja, och kvart hade de med det spelet som de spalt och till dömes i 3 set och i 4 set och det var det vill ha det och i första set för så lösna. 100% och det är stadigt ett system med shot spel som vi spelar. Det förstår motståndaren i öljan så vi vinner bollen så allt vi slår så härst allt. Bär vi kvar kört så vinner vi bollen nästa för evig enast för det maten ska göras på så. Öljan gott. Vi då snackar vi om två spelare nu. Kanske det är att Bermuda som de nu möter i halvfinalen. Det är liksom något av samma stycke som med norska. Så tror jag på att Rock det vet jag ska det samma. Kanske Lloyd vet bättre. Kan du förstå mig? Så spelar jag för en upp mot Sarma kanske bättre än Sarma. Han löter vissa sätt. Olja flott flobbel så. Det är rätt att gå över det ja. Så det är inte några walk over alltså. Det ska ta kämpa till det sista. Helt outjust. Det är nog lagt på samma som det så ska det kämpas ja. Så nämnt du det. Nej, tack för att gå ut nu vi är i kappen nu halvfinalen sen för framan. Ja, men tusen tack för det. Ja, det var så där vi hade att säga här av ur Baltikhallen utanför det utrin av Mariehamn. Och vi kunde så stäffast att Destiny det han ända alltså vi att förra vann 3-8. Första set vann vi 25-9 i andra set vann vi eller tappade vi 12-25. Sen vann vi 25-13 och att ända 25-9. Och det är det att förra i halvfinalen skulle spela mot Bermuda som i morgon tappade 3-0 mot Sarma men som Christian säger spelade fullt upp mot dem och går så en löt i första setet. Och hin halvfinalen var som mittlen tävlarna där med norska och mot Sarma som vann gott lag för 5 år sedan i år.